Det har blivit dags för jättarnas kamp, Creades versus Öresund. Idag möts vd:n här i Börslunch. Varmt välkommen. Den 15 april, börsen handlas strax över nollan och jättarna heter Niklas Paulsson, vd för Öresund bredvid mig, och John Hedberg, dito för Creades. Ska vi börja med börsen? Vad säger du om marknadshumöret i allmänhet där ute? Det varierar ju dag för dag, får man börja med att säga. Sett till första kvartalet så gick det väl mer i moll än i dur. Då. Index var ner 1% ungefär, men det var ju rätt stora svängningar däremellan. Så det är lite svårt att säga, tycker jag, vad humöret är, annat än just att det rör på sig. Håller helt med. Vi hade ju efter februaris utgång en kursuppgång på 7% på Stockholmsbörsen och sen tappade börsen 11%, så det svänger rejält. Men nu är index tillbaka där det var innan Iran-debaclet, så det svänger onekligen. Och hur är ert humör då? Positivt. Nej, men det gäller att tänka framåt, och vi har ju trott länge på konsumenten 2025 och 2026, och sen dyker det upp massor med grejer som gör att man blir osäker igen. Men vi tror ändå att underliggande fundamenta är helt okej. Vi har goda tillväxttakter för BNP, och kan vi få det geopolitiska lägga sig lite grann, så tror jag det kan vara positivt för konsumentbolagen med fokus på Norden. Just här och nu så tror jag att Niklas humör är lite bättre än mitt, för ni hade ju en väldigt bra rapport i kvartalet, vår är lite svagare. Men lyfter man blicken från kvartalet så tycker jag också att det finns fog för att ha ett rätt okej humör. Jag tror att det finns liksom en del ljus på horisonten framåt. Vi ska dyka ner i era portföljer och bolagen strax, men för tittare som undrar, har ni någon reflektion vad man ska titta på i ett investmentbolags rapport? Det är lite speciellt, det är inte så mycket nyheter nödvändigtvis, och vad man bäst ska läsa. Jag tror det är lite olika beroende på vilket investmentbolag man pratar om. Men tittar man på vår portfölj är ju ändå en hygglig del onoterat. Så det är ju inte lika genomlyst som våra noterade innehav. Så där kan man väl få då en liksom datapunkt eller en insyn i hur vi resonerar kring dem. Så det skulle jag säga, det är det som är intressant med att läsa vår rapport. Niklas, nu har du bara ett par 3% onoterat. Ja, nej, men jag kan väl säga att både Öresund och Creades och några andra släpper ju månadsdata, vilket gör att när vi kommer med Q1-rapporten eller Q2-rapporten så är ju stor del av det som har hänt redan känt. Så är det ju inte för många av de större bolagen. Men som alltid, avkastningen är ju intressant att titta på och sen se vilka förändringar investmentbolagen har gjort, större eller mindre, i portföljerna. Det är många investmentbolag som har rapporterat idag. Det har kommit en del andra rapporter också, till exempel nederländska ASML som tillverkar utrustning till halvledarindustrin. De redovisade ett klart bättre resultat efter skatt än väntat. Man höjer försäljningsprognosen för 2026 och säger att man har svårt att mätta efterfrågan. Samtidigt så märker man en minskad affär i Kina. Aktien stiger, Atlas Copco lika så. Och IT-återförsäljaren Dustin, de rusar ju efter en rapport för andra kvartalet i brutna räkenskapsåret. Det var bättre än väntat. Den organiska tillväxten var 4,4% och drevs då främst av försäljning till stora bolag. Sekventiellt var det också bättre. Man har en minskad skuld och bättre marginal. Just apropå, tänker jag, konsument och bolag och humör. Jag slänger in ett konsumentrelaterat telegram till, nämligen Nordea, som tror att Dometic återkommer visa tillväxt andra halvåret och höjer sin rekommendation till köp, vilket får aktien att rycka framåt med närmare 8%. Både Dustin och Dometic är två ganska utbombade konsumentcase, kan man väl säga. Dustin kanske mer business to business i och för sig. Men du pratar om att ni har mycket konsument båda i portföljerna. Har en känsla för att det vänder riktigt än, eller väntar vi fortfarande på att det ska börja märkas? Ja, men vi kände nog med räntesänkningar och skattesänkningar att det var på gång. Men sen har det ju kommit av sig med tanke på oroligheterna, vilket har gjort att marknadsräntorna har gått upp igen. Och, håller det här i sig länge så kommer det få konsekvenser. Men vi tror ändå att det är en ljusning, och för oss är det positivt för både Bilia och Scandi Standard och ett antal andra bolag.
Jag tycker att det här året är lite misstänkt likt 2025, för då kommer man också in i året med en tro att nu kommer det att lossna. Du var inne på skattesänkningar, inflationen ner, räntor åt rätt håll och så vidare. Och så kom Liberation Day och så kom vi in i 26 med exakt samma känsla och sen kommer Iran istället. Så att det är ju, det borde lossna och det finns en förhoppning om att det ska lossna, men än så länge tycker jag att det är just en förhoppning. Det har inte riktigt hänt än. Nej, stämmer. Förhoppningarna är höga också i Sivers, vår kära IT-håsade favoritaktie, över 30% och omsätter mer än Investor och Swedbank, de två näst mest omsatta aktierna på marknaden idag. Ett ganska detaljfattigt pressmeddelande om ett samarbete som redan var omdiskuterat på Nätforum, men det här går hem hos fansen som hoppas på Hyperscalers koppling till det här bolaget. Måste vara bra för Avanza, va? När saker tradas. Avanza funkar faktiskt både när det tradas och när det är lite lugnare, så är räntonettot ganska starkt. Så att båda kan vara bra tycker jag. Men jag tycker Sivers är intressant, och vi nämnde ASML tidigare också. Det är ju liksom ett kanske större och ett bolag med mer historik. Det är en otroligt intressant sektor ändå, där faktiskt vi råkar ha det största förvärvet vi har gjort på senare år är ju Silex som vi köpte i somras, som också gör halvledare med mekaniska komponenter. Men det är ju en oerhört intressant marknad tycker jag, och kul att se att det fortsätter så för ASML. Men vi pratade ju om kriget nu. Innan det pratade vi om AI och liksom mjukvaruoron. Hur mycket märker ni av det i ert jobb, och hur mycket lägger ni på liksom AI och hur mycket lägger ni på det som händer i Mellanöstern? Får jag börja, eftersom vi har ett väldigt tydlig effekt av det här i det här kvartalet. Vi värderar ju våra onoterade innehav i relation till jämförbara noterade bolag, och det har ju varit en väldig press på mjukvarubolag och SaaS-bolag under kvartalet, just på grund av att man är orolig för vad AI kommer innebära för affärsmodellerna framåt. Så vi har ju tagit ner, liksom, Peers är ner 30% plus, och det är ungefär den typen av förändringar vi ser i vår portfölj också. Min egna liksom take på det är att jag tycker man kan ifrågasätta om det är fullt balanserat. Det är väldigt mycket tonvikt på de negativa effekterna som kommer från AI för den här typen av bolag. Men det finns ju också två delar i det. Dels så finns det ju då en uppsida i det. Är du ett befintligt SaaS-bolag som har kunder, förståelse för kundbehoven, kundrelationer, och så blir det helt plötsligt mycket enklare för dig att utveckla. Det är ju en fördel egentligen. Så jag tror egentligen inte att liksom affärsmodellen per se är den som är hotad. Däremot så tror jag att incumbent som inte agerar, de är hotade. Men det betyder liksom inte att det är kört för alla som är i branschen. Just nu är marknadsdomen ju ganska uniform och ganska hård. Allt ska ner 30%. Jag tror det finns en möjlighet i det där. Och som alltid ser vi överreaktioner på allting. Men jag tror också att det är överreaktion mot mjukvarubolagen. De har fått lite väl mycket stryk. Men generellt kan man väl säga i de här turbulenserna, så vi har väl klarat oss lite bättre, för vi har en ganska nordiskt fokuserad portfölj. Och ja, vi har ju inte så mycket onoterat, utan det är ju aktiekurserna som styr då, det vill säga hur kursutvecklingen har varit i våran rapport då. Sen generellt AI, det är ju på tapeten överallt, och alla eller de flesta av våra bolag försöker ju liksom anamma och jobba effektivare med hjälp av AI. Så det är något som kommer att genomsyra alla bolag. Här ser vi en bild på era största innehav. Ni har ju en ganska stor likviditetsdel, eller liksom ett mandat där ni kan vara opportuna. Skulle ni typiskt sett kunna titta på mjukvarubolag för att de har prisats ner för mycket på grund av någon hås, som i det här fallet då, och ta sådana positioner också? Absolut. Ja, men tittar man här, våra 5 största bolag är ju strategiska, där vi sitter i styrelsen, där vi är långsiktiga, och där går det ju inte att handla på samma sätt. Men resterande tredjedel är ju likvida bolag där vi kan agera, och precis som du säger, tycker vi att ett bolag, det var ju så vi gick in i Ericsson, vi tyckte det var väl nedtryckt, ändå ett liksom välskött bolag, överkapitaliserat, då gick vi in och köpte. Och vi kan ju med vår likviditetsportfölj, i och med att det är så pass likvida bolag, stuva om ganska rejält på 1, 2, 3 dagar. Så absolut, det kan vi göra. Sen är ju för oss är ju en förutsättning numera att bara investera i lönsamma bolag. Så det finns ju många lönsamma mjukvarubolag, absolut. Sen är vi ingen mjukvaruinvesterare, men vi har tittat på ett antal bolag, så det kan vi göra. Får jag bara flika in en fråga? Vi noterar att ni sitter på en större kassa det här kvartalet än vad ni gjorde förra. Är det för att ni ser att det finns mer möjlighet nu, eller är det en ren tillfällighet?
Men det är väl en kombination av två grejer. Det ena är att det kan väl vara bra att ha lite torrt krut, det är det ena. Och det andra är att det kommer en årsstämma nästa vecka och då ska vi ge utdelning till aktieägarna. Så att det är väl en kombination av det. Men återigen, vår likvida portfölj på 1,5 miljard, den kan vi liksom åsätta till likvida medel på ett par dagar bara. Och John, då, er aktiva förvaltning som ni väljer att kalla det, den har ju bidragit negativt till avkastningen i det här kvartalet. Hur mycket sitter ni och liksom köper och säljer på dagen? Ja, men vi är ganska aktiva där också, absolut. Och den fyller ju lite olika funktioner för vår del. Det är ungefär 1/5 av vårt substansvärde. Den har ju dels är det ett affärsområde på egna meriter. Den ska ju liksom bidra positivt och har verkligen gjort det över tid, även om den inte har gjort det just det här kvartalet. Den andra delen är att det kan vara ett sätt för oss att bygga upp positioner mer långsiktigt och liksom så småningom kanske gå över 10% ägande och ta liksom en större roll i bolaget. Och den tredje är precis som för er, tror jag, Niklas, att det är ett dragspel. Liksom. Så precis som för er, skulle vi behöva så kan vi frigöra likviditet därifrån ganska enkelt. Precis, och det är antingen frigöra likviditet om vi vill utdelning, eller om vi hittar ett nytt strategiskt innehav, eller där några av våra portföljbolag till exempel skulle göra någon nyemission av något skäl, så kan man ha det som dragspelet där. Jag blir nyfiken, nu såg vi båda portföljerna. Det finns en onoterad del förstås i Creades också. Om du fick välja, om du fick plocka, alltså när man spelar Uno, man får ta kort av varandra. Du får ta ett Creades-innehav och lyfta in Öresund. Ja, men jag tar nog Avanza. Jag tycker Avanza och konkurrenten Nordnet har gjort det väldigt bra och tagit en fantastisk position från någonting som storbankerna borde ha gjort. Så att, dessutom är jag kund där, så att det är gladeligen. Tråkigt blev det av med Avanza. Vad tar du i gengäld? Då tar jag Scandi Standard och lite pengar emellan, tror jag också. Men det är ju ett superfint innehav. Jag är kund där också, tror jag. Och verkligen imponerande utveckling här på senare tid dessutom. Så det hade varit en fin fjäder att ha i hatten. Mm. Jag är lite nyfiken på, vi pratar en del om Avanza här. Det är ju halva portföljen. Och om vi då ska jämföra så skulle man kunna säga att Bilia tillsammans med Scandi Standard är ungefär så mycket. Är inte halva poängen när man liksom köper investmentbolag att man ska sprida risken och att man ska få mer av en palett? Så jag funderar lite på, liksom, för att om något av era mindre innehav går bra så kommer det liksom inte märkas. Hur ser ni på er portföljfördelning? Ja, men det är ju en del av logiken att köpa investmentbolag, att du ska ha en korg eller en palett, riskspridning, men en annan del är att du ska ha fina bolag. Och har du ett bolag som Avanza som har växt väldigt mycket över tiden, så vi hade aldrig gjort en liksom ingångsinvestering i Avanza och lagt över 50% av portföljen där, men det var inte där när vi började, utan nu har liksom bolaget växt där och det kan man ha, det har legat under min tid på liksom från 40 upp till 50%. Nu är det till och med lite över 50%. Men det är väl bara att titta historiskt och säga att det har ju varit bra för oss att det har varit så. Jo, men om man är elak kan man ju tolka det som att ni inte ser att det finns något annat bolag på Stockholmsbörsen som skulle kunna ge samma avkastning. Ja, då är man rätt elak, tycker jag också. Men nej, det finns det säkert. Men i ett längre perspektiv har det här varit ett väldigt bra val för oss. Det handlar också om att köpa bolag som man så att säga kan någonting om och tycker man kan tillföra någonting. Det är en väldigt viktig del för oss och det tycker vi kan i Avanza. Nej, men jag håller helt med. Bilia har ju varit 20-25% i vår portfölj längre tid. Nu har ju Scandi Standard gått från 10 till 25% och det är vi ju jätteglada för eftersom den har varit så extremt stark utveckling både för bolaget och aktien. Så det är ju bara kul. Och även gäller Ovzon och så vidare. Så att det är väl angenäma problem. Sen är det klart att skulle man bli av med ett bolag och då kanske man inte stoppar in hela det beloppet i något nytt utan sprider riskerna lite grann om en sån situation uppstår. Om jag då ska vara taskig även här. Bilia är ju ett bolag som inte har gått... Alltså, varför väljer ni att ha kvar så mycket i Bilia när den aktien inte går så bra? Ja, men det är en bra fråga och svaret är väl egentligen att vi tror ju väldigt mycket på Bilia och där är ju liksom servicen är ju det som levererar 2/3 av resultatet. Det finns enormt mycket mer att göra där. Där har vi marginaler uppåt 15% medan bilförsäljning är 1-2% bäst.
Vi tror det finns mycket mer att göra i servicen. Sen är det ju så här, hela bilindustrin har ju varit extremt utsatt med allt som händer med elbilar och vi har konkurrenter som har haft stora problem och så vidare. Så det lägger ju en våt filt över bolaget lite grann. Så jag tror att vi har ju fortfarande i Q4 visat en väldigt bra lönsamhet givet hur marknaden ser ut globalt och även bland konkurrenterna. Så jag tror att kan vi fortsätta att leverera så kommer det att ge resultat. Och inte minst när konsumenten kommer igång. Vi pratar om gottepåsar hela tiden. Visst har bridgeblandning förekommit någon gång som beskrivning? Ja. Du beskrev Creades som en bridgeblandning. Det gjorde kanske jag i Ja. något vd-ord. Ja. Ja. Och för de som då inte sitter och läser dina vd-ord lika noggrant som jag, vad är det som gör att du ser er som en bridgeblandning? Jag tror jag kom in på det när jag kommenterade vårt resultat från förra året och då var min recension av bridgeblandning att det är liksom godkänt med vissa förbättringsområden. Jag tycker det finns delar i bridgeblandningen som är fina, några grejer som jag inte riktigt är nöjd med. Och det gäller till exempel lakritspinnarna och det gällde också för vårt resultat förra året. Mm. Och om vi då skulle beskriva Öresund som en gottepåse? Ja, men jag skulle nog välja gott och blandat. Det mesta är gott. Det är också de här hårda lakrits som är lite sega. Sen fick jag lite inspiration från John här. Ahlgrens bilar är ju inte helt fel. Eller Ferrari heller för den delen. Hallon Ferrari. Ja. Men om vi... jag skulle också vilja passa på att fråga om Klarna när vi har dig här, John. När de noterades så sa du att det var alldeles för billigt. Sen dess så är ju aktien ner ungefär 60%. Är det nu ni köper mer? Då ska man säga så här tror jag om Klarna att det är faktiskt först nu, vi hade ju en väldigt lång lockup från noteringen och dessutom vi förfogar liksom inte över aktierna så det är faktiskt först i dagarna här som vi har haft möjlighet att agera om vi hade velat och vi tittar ju såklart på det. Jag vet inte om jag sa att det var alldeles för billigt, det kanske jag sa, men det var billigt i relation till Peers i alla fall när det noterades. Och just i det perspektivet är det väl kanske ytterligare billigare gentemot Peers nu då. Så. Jag har också en dum fråga som jag inte vet om jag vågar ställa. Vad händer om portugiserna lägger ett bud på Scandi Standard? Jag förstår att det är svårt att liksom uttala, kanske prata om hypoteser, men gifter man sig med innehav som man har jobbat med och lagt ner sin själ i flera år eller är man öppen verkligen för att sälja darlings? Men vi är alltid säljare om priset är rätt. Så är det ju. Sen ett bud ska ju tillställas en styrelse och styrelsen ska ju tillgodose samtliga aktieägare. Men är priset rätt så är alltid tillgångarna till salu. Sen kan det vara så att man har högre prisförväntningar just för att man har gift sig lite mer med ett bolag än ett annat. Vi pratade ju inledningsvis lite om marknaden och hur den mår. Du var inne på att 2026 påminner väldigt mycket om 2025. Ni har ju mer onoterat än vad Öresund har. Hur ser de här diskussionerna om att Mentimeter skulle kunna komma till börsen nu? Alltså, jag förstår om du inte kan säga just det, men hur ser du på klimatet? Till att börja med, man kan generellt säga att alla våra onoterade bolag försöker vi driva så att de skulle kunna gå på börsen. Det är bra oavsett om man ska dit eller inte. Det är också bra att ha den flexibiliteten. Klimatet är ju allt annat lika om det är väldigt ryckigt och hög osäkerhet. Det är ju inte bra för IPO-fönstret, men det är inte så att det är tvärstängt heller. Så jag tror att det kommer att ske noteringar liksom nu i andra kvartalet under året och om något av våra bolag är det eller inte, det får vi återkomma till. Vad är dina tankar? Om börsfönstret menar du? Ja, noteringsfönstret. Ja, men det är ju, jag håller helt med om, det är ju ryckigt och när du planerar en börsnotering, det var ju något som jag jobbade med en gång i tiden, så vill du gärna ha lite förutsägbarhet, men man vet ju inte när fönstren öppnas och stängs, så du måste liksom påbörja processen och löpa linan ut och så får man se just när man ska ut i marknaden hur det ser ut. Men det är ju några som är ute nu och träffar investerare och så vidare, så att det är ju inte helt lagt på is. Sen kanske inte kommer just i dagarna, själva noteringsdagen då. Vårt tidsfönster börjar närma sig sitt slut, men vi river av ett par prestationsgrafer från bägge bolagen. Jag vet inte om det är dålig stämning om man jämför giganterna här i studion. Det beror på tidsperspektivet. Ja. Här har vi på 1 år, vi har också på 10 års sikt. Alla blir vinnare. Ja. Det är ingen brådska med den.
Kan vi ta en på 30 år också? Nej, men vad säger ni om den här ändå vändningen som har skett senaste året? Ja, men jag kan väl säga från vårt perspektiv, nu har vi haft fin utveckling i år. Vi hade ett ganska bra 2025 också. 2024 var helt okej. Sen hade vi ju några tuffa år där. Det ska vi inte sticka under stol med. Men så är det ju. Och det går upp och det går ner. Men vi har försökt att det vill säga undvika de här fadäserna och sen försöka... Och gör man det så hamnar man ju med bolag som är bättre. Och det är väl det som har varit nyckeln, att verkligen undvika de här stolpskotten. Och sen har vi liksom varit med och varit aktiva och varit med och utvecklat våra bolag som har gått. Jag tror det finns en grej till att tillägga där, som jag tittar man bara över tid, både för er och för oss, så har ju den här ägarmodellen med ägare av kött och blod och som har ett lite friare mandat, den har ju bevisligen varit väldigt framgångsrik. Jag tror vi är liksom sen start mer än dubbelt så bra som index. Jag gissar att ni är något liknande också. Alltså Scandi Standard är ju fantastiskt, tycker jag, omvändningen att det har gått så bra. Och det jag undrar är liksom hur mycket som är Öresunds förtjänst. Och Alltihop. Alltihop. Ja. Självklart. Nej, men det är ju klart att Creades och Öresund, när vi har styrelseposition i bolagen så är vi ju, svårt att jämföra, men vi är ju väldigt aktiva. Det är ju inte bara på styrelsemötena det händer, utan vi har ju en aktiv ägaragenda och vi är väldigt nära bolagen. Det är klart att det påverkar, men sen är det ju självklart upp till att bolaget har rätt affärsmodell och så vidare också. Så. Hur mycket brukar ni titta på huruvida ni handlas till rabatt eller premie? Ja, men det är ju viktigt. Även det har varit ryckigt i ett längre perspektiv. Vi hade ju perioder för några år sedan när vi hade en fullständigt extrem premie. Nu har vi legat med en normal, vi kanske ska ligga runt par skulle jag säga egentligen. Möjligen lite premie för att vi har en onoterad portfölj. Men nu ligger vi ju på 10-15% rabatt och då börjar det närma sig ett läge där det är intressant att titta på återköp. Mm. Gör ni inte det? Vi har gjort det historiskt, vi har inte gjort det just nu. Ni är... Ja, men vi har haft jag ska inte säga ta gift på vilket år, men säkert i 20 år har vi haft syntetiska återköp som vi nyttjar kontinuerligt. Nu har vi inte behövt göra det på 2,5 år, men vi har under 30 års tid i snitt handlats med en premie på ungefär 4%. Och nu är den lite högre. 18%. Ja, nu är den lite högre och det är vi ju glada för. Då. Men över tid så, jag håller med John där, det är väl bra om man ligger runt nollan. Och vi jobbar med återköp när vi tycker att rabatten blir för stor. Men nu var det ett tag sedan som sagt. Ja. Ja, alltså jag fortsätter gärna hela dagen, men jag vet att vi har både styrelsemöten och stämmer på agendan. Så är det. Men ett nytt börslunch kommer imorgon klockan 11:45. Alltså samma tid, samma kanal. Stort tack för att ni tittat. Vi ses igen då. Tack. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.